Tjena, Jerry Engström här från Friluftsbyn. Hörrni, vintern är i antågande och det är kanske någon också som har anmält sig något av vinterns lopp. Vi är här på Insport för att titta lite grann på vilken utrustning man behöver när man ger sig ut. Och Alexander, här har vi lagt upp lite saker på bordet som är bra med sig. Ja, exakt. Det kan bli lite kyla och om vi börjar upp till förutom mössa och vantar och strumpor, en balaklava. Är det riktigt kallt så är ju ull föredra, annars fungerar den jättebra i polyester. Om du drar på den får ja, vi... Ja, för som inte har sett vad det här är kanske. Och det är jättebra om det är blåser lite kallt, tar ju lite plats att ha den i väskan, ja. Märks ju inte. Så det är ett jättebra tips. Sen när det blir lite kyla så frosttejp för att tejpa kinderna. Vi kan instruera vissa algan. Det sätter du på. Kan jag sätta på eller vart de ska sitta? Egentligen bara för att inte förfrysa kinderna. Och där behöver man inte ha en hel rulle med sig i väskan utan det räcker med att ha några bitar med sig. Och där tejpar man på innan man ger sig ut? Exakt, ja. Hur kallt ska det vara när man börjar ge sig på med sådana här lite tejpbitar och sånt? Kanske 10 minus och däröver. Sen är det ju också väldigt individuellt. Ja. Och det är samma sak när vi kommer in på en värmeväxlare. Är ju väldigt individuellt där. Mm. Vissa behövde kanske redan vid 0 grad 5 minus. Och vissa behövde först vid 15-10 minus. Just det. Men här är det sagt egentligen att från luften, inluften kan vara 20 minus just på det här filtret och då är det 10 plus med den andra sidan. Det är himla skillnad. Och det här sagt, har man inte sprungit sånt här lopp förut är ju det här jätteviktigt. Sen kan det vara soligt och fint. Mm. Det är ju jättehärligt, det hoppas vi på. Och då behöver du ett par solglasögon. Längdskidåkare och löpare kan ju använda det här. Och det är ju egentligen för snöblindheten och för att se konturer bra för säkerheten. Mm. Så att det är inte bara för att inte få solen i ögonen utan ha en funktion med snöblindheten. Också under loppet hoppas vi på mycket snö. Damasker. Sätter du över skon ner till så att du inte får snö egentligen ner i skon. Kan användas samma som dag till längdskidåkning. Mm. Så det är inga speciella utan bara att stoppa snön. Ja. Under loppet så kommer det ju vara lite mörkt. Mörker kommer ju snabbt här i Norrland, i skogarna här. Så en pannlampa är ju jätteviktigt att ha med sig också. Både för att se och för säkerheten. Ja, mycket av den här utrustningen som ni ser på bordet till för just säkerhet, men även också för att få en bättre löpupplevelse. Så när anmält till något av vinterns upplevelselopp, titta på obligatoriska utrustningslistan. Den finns där för er skull och kommer göra att loppet eller löpningen blir betydligt mer behaglig och full av upplevelser.